Lektion 1. Hälsoklubbens öppettider. Hälsoklubben är öppen från 6:00 till 22:00, vilket är ganska bekvämt. Verkligen. Dessa timmar möjliggör ett flexibelt träningsschema, beroende på ens åtaganden. Jag uppskattar att kunna gå tidigt på morgonen eller senare på kvällen. Absolut. Den vänder sig till både morgonpigga och nattugglor. Jag tycker ofta att träning på morgonen ger mig energi inför dagen som kommer. Ja. Det är något uppfriskande med att börja dagen med fysisk aktivitet. Vi kanske borde göra en plan för att gå en lektion tillsammans någon gång. Det låter fantastiskt. Det skulle vara mer motiverande att träna med en kompis. Här är det för att behålla vår hälsa och njuta av vår tid på gymmet. Lektion 2. Digital detox. Under en digital detox är det viktigt att hålla sig sysselsatt på andra sätt. Absolut. Jag ägnar mig åt aktiviteter som inte involverar skärmar, som läsning eller vandring. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Naturen har ett sätt att fräscha upp sinnet och själen. Ja. Jag tycker att det hjälper mig att återknyta kontakten med mig själv genom att koppla bort tekniken. Jag kanske borde testa att måla. Det kan vara ett kreativt utlopp under min detox. Det låter underbart. Konstnärlig verksamhet kan vara otroligt terapeutisk. Låt oss utmana varandra att hitta nya hobbyer under vår nästa detoxperiod. Jag älskar den idén. Här är att utforska nya intressen och omfamna nuet. Verkligen. Må vår digitala detox leda till härliga upptäckter. Lektion 3. Historiskt arv. Det är fascinerande hur vissa aspekter av historien kan forma vårt nuvarande samhälle. Verkligen. Arvet från tidigare beslut påverkar ofta våra nuvarande handlingar. Till exempel tanken att ovanför vår dåliga makt att lägga till eller förringa historien ofta noteras men sällan ihågkommen. Ja. Det är viktigt att lära av historien, men många förbiser dess lärdomar. Vi kanske borde engagera oss i diskussioner för att öka medvetenheten om dessa historiska insikter. Det låter som en fantastisk idé. Att förstå historien kan hjälpa oss att navigera i framtiden. Låt oss organisera en liten bokklubb med fokus på historiska texter. Det skulle jag älska. Här är att gräva ner i det förflutna för att berika vår förståelse av nuet. Absolut. Må våra samtal väcka intresse för att lära av historien. Lektion 4. Shoppa skor. Dessa skor är fina. Vad tycker du? Jag tycker att de ser väldigt bekväma ut. Perfekt för både avslappnade och formella miljöer. Ja. Komfort är nyckeln för mig. Jag orkar inte ha skor som klämmer mina fötter. Jag håller helt med. Vilken storlek brukar du ha? Jag bär vanligtvis en storlek 10. Det är viktigt att hitta rätt passform för optimal komfort. Det är sant. Vi kanske borde kolla om de har den storleken tillgänglig. Jag ska be säljaren att hjälpa oss. Bra idé. Här är för att hitta det perfekta paret skor.
Ja. Må vårt shoppingäventyr bli framgångsrikt och roligt. Lektion 5. Skönhetsstandarder. Det är intressant hur kvinnor som regelbundet vinner nationella skönhetstävlingar ofta uppfattas. Ja, och det är lika fascinerande hur män har rykte om sig att vara robusta och inte prata mer än nödvändigt. Rätt. Det verkar finnas distinkta samhälleliga förväntningar på båda könen. Absolut. Dessa stereotyper kan vara ganska begränsande. Kanske borde vi utmana dessa normer genom att fira olika former av skönhet och uttryck. Det låter som en underbar idé. Att omfamna individualitet är viktigt i dagens samhälle. Låt oss diskutera dessa ämnen ytterligare och uppmuntra öppna samtal om skönhetsstandarder. Verkligen. Här är till för att omdefiniera skönhet och fira äkthet. Ja. Må våra diskussioner inspirera andra att omfamna sitt sanna jag. Lektion 6. Spårningsstatistik. Det är viktigt att spåra nyckeltal som webbplatstrafik, konverteringar och kundfeedback. Absolut. Dessa mätvärden ger värdefulla insikter om hur ett företag presterar. Jag tror att de kan vägleda oss i att fatta välgrundade beslut för framtida strategier. Verkligen. Att analysera dessa data kan hjälpa till att identifiera områden för förbättringar. Vi kanske borde inrätta en regelbunden granskningsprocess för att övervaka dessa mätvärden. Det låter som en fantastisk plan. Konsekvens är nyckeln för att nå våra mål. Låt oss skapa en instrumentpanel för att visualisera våra framsteg över tid. Här är att fatta datadrivna beslut för en framgångsrik framtid. Ja. Må våra ansträngningar leda till enastående resultat. Lektion 7. Upptagna scheman. Jag har varit upptagen som alltid. Det finns så många möten i min kalender. Jag kan relatera. Det verkar som att alla vill diskutera något viktigt samtidigt. Verkligen. Några uppdateringar om det nya projektet vi diskuterade förra veckan. Ja. Laget gör betydande framsteg, men vi har fortfarande några hinder att övervinna. Jag uppskattar uppdateringarna. Det hjälper att hålla sig informerad mitt i kaoset. Absolut. Kommunikation är avgörande för att säkerställa att alla är på samma sida. Vi kanske borde boka in ett uppföljningsmöte för att ta itu med eventuella kvardröjande problem. Det låter som en bra idé. Här gäller att hålla sig organiserad och effektiv. Ja. Må vårt lagarbete leda till framgångsrika projektresultat. Lektion 8. Arv och familj. Det är intressant hur släktgården vanligtvis ärvs av det äldsta barnet. Ja, och det innebär ofta att andra söner och döttrar kan behöva gå andra vägar. Jag tror att det kan skapa en känsla av ansvar för arvtagaren samtidigt som det orsakar en viss förbittring bland syskon. Absolut. Familjedynamiken kan vara ganska komplicerad i sådana situationer. Vi kanske borde utforska hur olika kulturer hanterar arv och familjearv. Det låter fascinerande. Att förstå olika perspektiv kan berika våra egna åsikter.
Låt oss dela med oss av historier och insikter om våra familjer och deras traditioner. Här är det för att lära av varandras erfarenheter. Ja. Må våra diskussioner fördjupa vår förståelse för familjens dynamik. Lektion 9. Återuppta skrivning. Har du gått igenom meritförteckningen för den nya tjänsten? Inte ännu. Det finns fortfarande ett 20-tal att gå igenom och jag vill vara noggrann. Det är förståeligt. Det är viktigt att hitta rätt kandidat för jobbet. Absolut. Varje CV berättar en historia och jag vill se till att vi väljer klokt. Vi kanske skulle kunna dela upp de återstående CV:n för att göra processen snabbare. Det är en fantastisk idé. Lagarbete kan påskynda screeningen avsevärt. Låt oss sätta en deadline för oss själva för att hålla farten igång. Här är för att hitta den perfekta passformen för vårt team. Ja. Må våra ansträngningar leda till framgångsrika anställningar. Lektion 10. Folkhälsomedvetenhet. Det ökande antalet ärenden i vissa regioner är oroande. Ja, det är avgörande för alla att följa de rekommenderade hälsoriktlinjerna. Absolut. Medvetenhet och följsamhet kan avsevärt minska spridningen av sjukdomar. Jag tror att samhällets ansträngningar för att informera och utbilda allmänheten är avgörande. Vi kanske borde överväga att vara frivilliga för att stödja lokala hälsoinitiativ. Det låter som en bra idé. Varje liten bit hjälper till att främja folkhälsan. Låt oss brainstorma hur vi kan bidra till att öka medvetenheten tillsammans. Här är för att göra en positiv inverkan på vårt samhälles hälsa. Ja. Må våra handlingar inspirera andra att prioritera hälsa och säkerhet. Lektion 11. Resplaner. Och det är spännande. Vart skulle du vilja åka på den här resan? Jag är öppen för idéer. Kanske någonstans med vackra landskap och rik kultur. Det låter perfekt. En destination som erbjuder både naturlig skönhet och historia skulle vara perfekt. Ja. Jag har alltid velat utforska platser där jag kan vandra och lära mig om lokala traditioner. Vad sägs om att överväga en plats nära bergen? De ger ofta fantastiska vyer och spännande aktiviteter. Det är en fantastisk idé. Vi kunde vandra under dagen och njuta av det lokala köket på kvällarna. Exakt. Och om vi hittar en sjö kan vi till och med prova vattensporter. Jag är överlycklig. Låt oss börja undersöka potentiella destinationer direkt. Här är en oförglömlig resa fylld av äventyr och upptäckter. Lektion 12. Vattenäventyr. Jag minns dagen vid sjön. Hon gick direkt in och lade sig flytande utan ansträngning. Det låter härligt. Det är något så befriande med att vara i vattnet. Absolut. Jag satte in tårna och kände kylan. Det var både uppfriskande och uppfriskande. Jag kan tänka mig. Kontrasten mellan det svala vattnet mot den varma solen måste ha varit perfekt. Ja. Att se henne flyta fridfullt fick mig att vilja vara med, trots den första kylan.
Det är alltid värt det när man väl vant sig vid temperaturen. Exakt. Vi kanske borde planera en liknande utflykt snart. Det är en lysande idé. Låt oss se till att ta med en picknick efter badet. Här är det för att njuta av naturen och skapa underbara minnen. Lektion 13. Matlagningstips. För att tillaga zucchini skivar du den helt enkelt tunt och grillar den sedan ett par minuter på varje sida. Det låter läckert. Att grilla förhöjer verkligen smakerna av grönsaker. Absolut. Den framhäver en härlig röksmak som passar bra till olika rätter. Jag har märkt att zucchini absorberar smaker bra. Har du några favoritkryddor? Ett stänk salt, peppar och kanske en skvätt olivolja gör underverk. Det låter enkelt men ändå effektivt. Jag kan försöka lägga till lite örter för extra smak. Ja. Färska örter som basilika eller timjan kan lyfta rätten ytterligare. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Ska vi planera en matlagning snart? Här kommer läckra måltider och underbara kulinariska experiment. Lektion 14. Resplanering. Jag kommer att se till att lägga till det i min resplan. Det låter som ett måste att se. Några andra förslag på aktiviteter eller sevärdheter vi bör ha med? Jag tror att ett besök på lokala museer kan ge fantastiska insikter i kulturen. Det är en fantastisk idé. Museer visar ofta upp historien och konsten i en region. Dessutom kunde vi utforska parker och njuta av lite utomhustid också. Ja. En bra blandning av inomhus- och utomhusaktiviteter kommer att hålla resan balanserad. Jag är spänd på att se hur våra planer går ihop. Låt oss slutföra vår resplan snart så att vi kan börja räkna ner dagarna. Här är ett fantastiskt äventyr fyllt med utforskning och kul. Lektion 15. Färska produkter. Jag vet ett bra ställe att köpa färskvaror. Marknaden har ett fantastiskt utbud. Jag håller med. Det är något speciellt med att handla färsk frukt och grönsaker. Vad är din favoritsak att köpa när du är på marknaden? Jag älskar att plocka mogna tomater. De är perfekta till sallader och såser. Utmärkt val. Jag letar ofta efter färska örter för att förbättra min matlagning. Färska örter kan göra så stor skillnad i smak. Vi borde planera en marknadsresa tillsammans. Ja. Att utforska marknaden och upptäcka nya ingredienser är alltid ett nöje. Här finns färska fynd och läckra måltider tillagade från grunden. Verkligen. Låt oss njuta av naturens överflöd tillsammans. Lektion 16. Resvägar. Jag har läst om hur vissa djur färdas i cirkulära stigar. Det är fascinerande. Men jag undrar varför vissa tar elliptiska eller ovala stigar istället. Det kan vara relaterat till deras jaktstrategier eller terrängen de navigerar i. Absolut. Naturen hittar alltid ett sätt att anpassa sig till sin miljö. Jag tycker att det är spännande hur sådana mönster kan påverka deras överlevnad. Ja.
Det är en lysande påminnelse om komplexiteten i den naturliga världen. Vi kanske borde utforska mer om djurs beteenden och migrationsmönster. Det låter som ett äventyrligt ämne. Låt oss dyka djupare in i naturens mysterier. Här ska du upptäcka vilda djurs underverk och deras otroliga resor. Lektion 17. Att fira tillväxt. Skål för det! Här är till för att växa och aldrig ge upp våra drömmar. Absolut. Uthållighet är nyckeln till att nå våra mål. Jag tycker ofta att utmaningar kan leda till oväntade möjligheter till tillväxt. Ja. Varje hinder vi övervinner gör oss starkare och klokare. Det är viktigt att fira varje liten seger på vägen. Jag håller helt med. Att känna igen våra framsteg håller oss motiverade. Vi kanske borde sätta upp några nya mål och dela våra ambitioner. Det låter underbart. Låt oss inspirera varandra att nå ännu högre höjder. Här är att fullfölja våra drömmar med passion och beslutsamhet. Lektion 18. Lunchplaner. Jag tror att jag ska gå på en smörgås. De låter läckra idag. Hur är det med dig? Några tankar om vad du skulle vilja beställa? Jag ska ha en sallad. Det verkar uppfriskande och lätt. Bra val. En sallad kan vara både näringsrik och mättande. Låt oss hitta ett bord och avnjuta vår måltid i en mysig hörna av kaffet. Det låter perfekt. Jag älskar atmosfären på denna plats. Det är alltid trevligt att ha en avkopplande lunch tillsammans. Här är förtjusande samtal över god mat. Verkligen. Må vår lunch vara trevlig och tillfredsställande. Lektion 19. Kollektivtrafik. Kollektivtrafiken i Nordamerika varierar mycket från plats till plats. Det är mycket sant. Vissa städer har utmärkta system, medan andra kan vara ganska bristfälliga. Ja. Jag har upplevt båda ytterligheterna under mina resor. Det är intressant hur transporter formar människors sätt att navigera i sina städer. Exakt. Pålitlig kollektivtrafik kan avsevärt minska trafiken och föroreningarna. Jag undrar ofta hur städer kan förbättra sina system för att bättre betjäna invånarna. Det kräver genomtänkt planering och investeringar i infrastruktur. Vi kanske borde förespråka bättre kollektivtrafik i vårt samhälle. Här är att göra välgrundade val som gynnar både människor och planeten. Lektion 20. Historiska insikter. Irland stod inför många utmaningar. Den attackerades under 800- och 900-talen. Ja, och sedan på 1100-talet invaderade engelsmännen Irland, vilket förändrade historiens gång. Det är fascinerande hur dessa händelser format kulturlandskapet i landet. Absolut. Att förstå denna historia är avgörande för att uppskatta det moderna Irland. Jag tror att utforska dessa händelser också kan ge insikter i aktuella frågor. Ja. Historien upprepar sig ofta och det är viktigt att lära av den.
Vi kanske borde läsa mer om irländsk historia för att fördjupa vår förståelse. Det låter som en underbar idé. Här är att avslöja det förflutna tillsammans. Verkligen. Må vår utforskning av historien leda till större medvetenhet och uppskattning. Lektion 21. Lyssningsförmåga. Att lyssna uppmärksamt är avgörande, särskilt i professionella miljöer. Jag håller helt med. Det kan göra stor skillnad när det gäller att förstå andra. Ja. Aktivt lyssnande främjar bättre kommunikation och minskar missförstånd. Jag tycker att ställa klargörande frågor också kan förbättra konversationen. Absolut. Det visar att du är engagerad och intresserad av diskussionen. Vi kanske borde öva på våra lyssnande färdigheter under vårt nästa samtal. Det låter som en bra idé. Låt oss fokusera på att verkligen höra varandra. Här är att förbättra vår kommunikation och bygga starkare kontakter. Verkligen. Tillsammans kan vi förbättra vår lyssningsförmåga. Lektion 22. Förberedelser inför shopping. Jag förstår. Vi kommer att göra vårt bästa för att få det att fungera så snart som möjligt. Det är betryggande att höra. Det är alltid viktigt att ha allt i ordning innan vi ger oss ut på en shoppingtur. Absolut. Lite förberedelser räcker långt för att säkerställa en smidig upplevelse. Ja. Det minimerar risken för överraskningar i sista minuten som kan spåra ur våra planer. Exakt. Ska vi också överväga att göra en lista över vad vi behöver? Det är en lysande idé. En checklista hjälper oss att hålla oss fokuserade och organiserade. Jag ska ta en penna och papper. Låt oss se till att vi inte glömmer något viktigt. Här är ett välplanerat shoppingäventyr fyllt med härliga fynd. Ja. Må våra ansträngningar leda till en lyckad och trevlig utflykt. Lektion 23. Reseupplevelser. Det började bra, men jag hade ett litet missöde på flygplatsen. Nej då. Vad hände? Jag hoppas att det inte var allt för allvarligt. Jag råkade packa in min favorittröja i mitt incheckade bagage istället för min handbagage. Det låter frustrerande. Lyckades du få tillbaka den? Lyckligtvis gjorde jag det. Det var en enkel sammanblandning, men det blev en stressig start. Jag kan tänka mig. Att resa kan vara så hektiskt ibland. Absolut. Det lärde mig att dubbelkolla min packning innan jag beger mig ut. Det är en värdefull lärdom. Här för smidigare resor i framtiden. Ja. Må vår nästa resa bara fyllas med trevliga överraskningar. Lektion 24. Modefynd. Jag letar efter bekväma kläder idag. Hur är det med dig? Jag letar efter en snygg kavaj. Det är viktigt för mina kommande möten. En kavaj är ett utmärkt val. Det kan verkligen lyfta ditt professionella utseende. Verkligen. Jag vill ha något som ser skarpt ut, men som känns bekvämt också.
Vi kanske borde kolla in några butiker tillsammans. Jag kan komma med mina åsikter. Det skulle jag uppskatta. Det är alltid trevligt att ha en second opinion när man handlar. Låt oss hitta en kavaj som är både chic och funktionell. Här är för att upptäcka de perfekta plaggen som förbättrar våra garderober. Ja. Må vårt shoppingäventyr bli både framgångsrikt och roligt. Lektion 25. Historisk kontext. Det året erövrades England av en kung från norra Frankrike. Det är en betydande historisk händelse. Det måste ha förändrat den engelska historiens gång. Verkligen. Han och hans anhängare talade franska, vilket påverkade språket och kulturen. Absolut. Blandningen av kulturer kan skapa en rik gobeläng av traditioner. Jag undrar ofta hur sådana händelser formar den nationella identiteten över tid. Det är fascinerande. Varje erövring eller förändring ger nya idéer och perspektiv. Vi kanske borde utforska mer om effekterna av denna erövring på det moderna England. Det låter som en lysande idé. Att förstå historien kan ge värdefulla insikter. Här ska vi upptäcka historiens lager som formar vår värld idag. Lektion 26. Användarvänliga webbplatser. Ja, en användarvänlig webbplats leder till högre konverteringsfrekvens, eller hur? Absolut. Ett väldesignat gränssnitt kan göra en betydande skillnad i kundupplevelsen. Jag tycker att enkel navigering uppmuntrar besökare att utforska mer. Exakt. När en webbplats är intuitiv är det mer sannolikt att kunder gör köp. Vi kanske borde diskutera några designfunktioner som förbättrar användbarheten. Det är en fantastisk idé. Enkla layouter och tydliga uppmaningar är avgörande. Jag håller med. Det handlar om att skapa en sömlös upplevelse för användaren. Här är till för att designa webbplatser som attraherar och behåller kunder utan ansträngning. Ja. Må våra digitala satsningar blomstra med användarvänlig design. Lektion 27. Vårda minnen. Du har rätt. Jag är säker på att jag kommer att hitta några föremål med sentimentalt värde för min minneslåda. Det låter underbart. Föremål med personlig betydelse kan framkalla kraftfulla minnen. Absolut. Jag planerar att ta med fotografier och brev som betyder mycket för mig. Det är perfekta val. Varje föremål kommer att berätta sin egen historia. Jag tror att det är viktigt att bevara dessa minnen för framtiden. Ja. En minneslåda kan fungera som en vacker påminnelse om våra resor. Vi kanske borde dela våra minneslådor med varandra när de är fyllda. Det låter som en härlig idé. Här ska vi vårda våra minnen tillsammans. Ja. Låt oss skapa bestående minnessaker som speglar vilka vi är. Lektion 28. Den perfekta poolen. Den lägenheten har en pool i sig, vilket är ganska tilltalande. Ja, det är det verkligen. En pool kan vara ett underbart sätt att koppla av och varva ner.
Föreställ dig att slappa vid poolen en varm sommardag. Låter förtjusande. Jag kan redan föreställa mig att jag njuter av en bra bok där. Exakt. Dessutom kan det vara bra att ha en pool för att hålla sammankomster. Absolut. Det lägger till ett roligt inslag till alla fester eller sammankomster. Jag undrar hur ofta det används av de boende. Det är en bra fråga. Jag hoppas att den är välskött för allas glädje. Här ska du njuta av fördelarna med en vacker pool. Lektion 29. Säkerhetsproblem. Det har varit alarmerande historier i tidningen om par som lämnar sina barn inlåsta i bilen i 6 eller 8 timmar. Det är helt chockerande. Hur kan någon tycka att det är acceptabelt? Jag vet. Det handlar om hur vissa människor inte prioriterar sina barns säkerhet. Det är en påminnelse om vikten av att vara vaksam och ansvarsfull som föräldrar. Ja, och det belyser behovet av allmänhetens medvetenhetskampanjer om barnsäkerhet. Definitivt. Vi borde förespråka bättre utbildning i dessa frågor. Kanske kan vi vara volontärer för lokala organisationer som fokuserar på barnskydd. Det låter som en bra idé. Här är för att göra skillnad i vårt samhälle. Ja. Tillsammans kan vi bidra till att säkerställa säkerheten för våra framtida generationer. Lektion 30. Transportval. Jag har funderat på att använda kollektivtrafik istället för taxi. Det kan spara pengar. Det är en lysande idé. Kollektivtrafiken är ofta mer ekonomisk. Verkligen. Dessutom minskar det krånglet med att parkera i trånga områden. Absolut. Det kan också vara ett mer miljövänligt alternativ. Jag tycker ofta att det kan vara ett äventyr i sig att ta bussen eller tåget. Ja. Du får träffa intressanta människor och uppleva staden annorlunda. Låt oss planera en dag ute med kollektivtrafik. Det kan bli kul. Det låter fantastiskt. Här är det dags att upptäcka staden på ett nytt sätt. Ja. Må våra resor fyllas med spänning och äventyr.